Om man tittar 5, 10, 20 år framåt inom marinen så kommer slagfältet se helt annorlunda ut. Och det är någonting som vi ser ute i världen redan nu. De senaste åren har jag inom min tjänst på Saab fått möjligheten att doktorera i VASP-programmet som syftar till att lära ut artificiell intelligens, autonoma system för att stödja svensk industri. De här teknikerna och egentligen allting som har lärts ut i VASP är väldigt relevant för olika system som har många, framförallt många sensorer där man kan mäta in vad man ser i omgivningen. Och då kan man använda sig av artificiell intelligens med djupinlärning och även andra AI-tekniker för att få en bra omvärldsuppfattning och förstå hur man ska agera i olika situationer. Det händer väldigt mycket kring fartyg, både bemannade och obemannade. Och den här tekniken den smälter egentligen ihop där de autonoma funktionerna kan använda växelvis på olika plattformar. Men det handlar mycket om operatörsstöd. Man kan hjälpa operatören att navigera och upptäcka vad som finns i omgivningen. Och sen successivt kommer de här förmågorna förbättras mer och mer och man kommer kunna använda fler och fler helt autonoma och obemannade fartyg. Mitt första delprojekt i forskningen handlade om ett GPS-oberoende system. Och just att vara GPS-oberoende, det är viktigt för autonoma båtar eftersom man inte har en människa som kan dubbelkolla att positionen är korrekt. Resultatet från detta delprojektet var att vi kan bestämma vår position med ganska hög noggrannhet. Bara vi har tillräckligt mycket data som vi kan fusionera på ett bra sätt. Det andra delprojektet som jag jobbade med inom forskningen det handlade om att teleoperera ett obemannat fartyg. Och det här är lite extra svårt i den marina miljön eftersom vi kan inte förvänta oss de här höga bandbredderna där vi kan överföra strömmat video. Så istället var jag tvungen att förminska bandbreddsutnyttjandet och bara överföra stillbilder och använda en virtuell värld med VR som operatören och teleopererade båten i istället. I mitt tredje delprojekt där kombinerade jag GPS-fri positionering med teleoperering av ett fartyg. Så där skulle operatören via virtual reality ta landmärken, alltså rikta mot olika landmärken som sedan överfördes till den GPS-fria positioneringen. Och där kunde man då fusionera både riktningar mot landmärken, bottendjup och magnetism. Och på så sätt beräkna en bra position. Just nu arbetar jag med obemannade fartyg. Jobbar med datorseende kopplat till de här produkterna och även kommande korvett. Om man tittar 5, 10, 20 år framåt inom marinen så kommer slagfältet se helt annorlunda ut. Och det är någonting som vi ser ute i världen redan nu. Så då behöver man ha en förmåga att arbeta på de bemannade större plattformarna. Man behöver ha mindre plattformar. Och dessutom ha möjligheten att skydda sig mot en motståndares drönare och liknande.